Då är vi på ärende 16 och det är svar på ett medborgarförslag. Och det handlar om att rädda oljebollarna vid US från Jonas Davidsson. Och förslag till beslut att avslå medborgarförslaget. Och med det lämnar jag ordet fritt. Och då är det Jessica E.V. som har begärt ordet först. Tack så mycket. Det här förslaget om att behålla oljebollarna, alltså de runda plåtförsedda bollarna som står uppe vid US parkeringshus, det för onekligen tankarna till rivningen av Klarakvarteren, till de stora omdaningar som har gjorts i rivningshetsens spår. Hur vi har rivit ner gamla kulturmiljöer för att bygga upp nya och högeffektiva miljöer. Och jag skulle vilja mana till en försiktighet när det kommer till rivningshets. När det kommer till viljan att riva ner det som är gammalt för att bygga upp nytt. För vår historia, den finns bara så länge vi ser den. När den är borta så är den borta. Att rädda oljebollarna kan tyckas som en humoristisk detalj, men det är en viktig kulturmiljö för många människor. Det är en viktig symbol för en arbetsplats och någonting man passerar varje dag. Och de som har kämpat för att bibehålla de här bollarna, för att ha kvar de här gamla cisternerna, de har försökt. De har vänt sig till Riksantikvarieämbetet och fått till svar att absolut, de kan skyddas via att kommunen kulturminnesskyddar dem. Kommunen i sin tur, Linköpings kommun, valde att inte ens ta upp medborgarförslaget för att det är regionen som äger marken. Länsstyrelsen har valt att inte återkomma i frågan när frågan har hamnat hos dem. De har godkänt att förslag har lämnats in och meddelat att de har tagit emot skrivelsen men sen inte hörts av mer i frågan. Vilket innebär att det är vi i den här församlingen som äger oljebollarnas framtid. Det är vi som avgör vad vår framtid ska veta om vår historia. Ska vi veta vart vi är på väg så måste vi veta var vi har varit. Och på grund av det så väljer vi från Vänsterpartiets sida att yrka bifall till det här medborgarförslaget. Tack så mycket. Tack Jessica. Då är Agneta Niklasson, MP. Ja, tack så mycket. Jag vill först rikta mig till den medborgare Jonas Davidsson som har skrivit det här medborgarförslaget. Och vi tackar ju naturligtvis för det, för det visar ju på ett engagemang. Däremot så är väl ju inte svaret precis som förslagställaren hade hoppats, det förstår jag ju. För vi yrkar ju ett avslag på det här medborgarförslaget. Och det gör vi ju utifrån det skälet då att de här oljebollarna är ju karakteristiska och de är ju på många sätt väldigt fina, men det är ju också så att universitetssjukhuset utvecklas och det behövs, marken behövs till annat. Och då man går in och tittar i den detaljplanen som är antagen då av Linköpings kommun, så har man ju gått igenom väldigt noga hela sjukhusområdet och man ger ju också vissa byggnader ett väldigt starkt skydd. Till exempel skriver man ju om portvaktstugan att den ska bevaras genom rivningsförbud och en skyddsbestämmelse som anger exakt vad man får göra och inte får göra. När man kommer till oljebollarna så skriver man ju då att inom om jag möjliggör förslaget till ny detaljplan för nybyggnad av en oxygentank och syrgas och lättoljetank samt rivning av befintliga svenska oljetankar i verkstadsbyggnaden. Vilka har bedömts som kulturhistoriskt värdefulla och som ett karaktärskapande inslag i sjukhusmiljön och dess siluett. Det är vi ju alla överens om. Men även den detaljplan som fanns innan medgav ju en möjlighet att riva. Och det är ju så att, som svaret blev kanske i kortaste laget, men
Det är ju så att området behövs för annat. Vi vet ju hur trångt det är på själva området och att man får trixa sig fram lite grann när man behöver göra nybyggnationer. Och i det här hörnet då så behöver man använda den här byggrätten som man har. Att få en reservkapacitet för syrgastankar. Och det såg vi under pandemin, det stora behovet av syrgas. Man ser också att man behöver bygga ut och bygga ett nytt ställverk för att försäkra sig om att man har el. Och då uppfattar ju ändå jag och vi i majoriteten att sjukhusets behov av syrgas och el väger tyngre i det här fallet, eftersom också oljebollarna inte är skyddade. Hade de fått ett sådant skyddsvärde hade man naturligtvis hanterat dem annorlunda. Och med den förklaringen då så yrkar vi avslag på det här medborgarförslaget. Tack Agneta. Ingen ytterligare talare. Kan vi gå till beslut? Då tänker jag pröva de här två förslagen om avslag på styrelsens förslag och bifall till vänsterns förslag att vi ska bifalla medborgarförslaget. Kan vi godkänna den propositionsordningen? Vi slutar fullmäktiges styrelses förslag att avslå medborgarförslaget. Vi slutar fullmäktige att vi ska bifalla medborgarförslaget. Där finner vi att avslaget medborgarförslaget. Reservation från V.